Då har vi kommit fram till poddavsnitt 200, Torbjörn. Det är den 5 december 2023 och vi firar alltså 200 poddavsnitt idag. Ja, vilket jubileum. Vilket jubileum. Ja, men vi kan väl börja med jubileum. Vi kan väl börja med att säga att vi faktiskt, oavsett vad som kanske att det flamses och tramses en hel del, så är vi otroligt stolta och glada över att det är över 3000 faktiskt unika personer som lyssnar på oss varje vecka. Ja, men det är faktiskt väldigt roligt. Det är det som driver oss, tror jag. Ja, och vi får mycket kommentarer, många som hör av sig. Det är många som hör av sig personligt till dig eller mig efter att de har lyssnat på podden faktiskt. Och det är ju, vi får mycket, mycket roliga inspel den vägen. Så det är kul. Mycket glada tilldrop och lite tips om förbättringar och allt möjligt sånt. Definitivt. Absolut. Ja. Så vi siktar väl på ett år till, eller? Ja, det tycker jag. Ja. Än ger vi inte upp. Men idag är jag inne, så nu blir det inget utomhuspoddande, för nu var det för kallt idag. Ja, det var det här också. Innekatt. Ja, precis. Nej, det fick bli in idag. Det var minus 20 nu, så visserligen skiner solen, men jag var ute en sväng nu på morgonkvisten och det var... Nej, det blir liksom som att muskulaturen runt käken liksom drar ihop sig, så man... Man får en annan röst. Pratstyrt. Pratstyrt, ja. Ja, men det är fint att se på den inne och titta på. Det är samma här, solen skiner. Men det är inte riktigt lika kallt hos mig, men det är då 14-15 grader och sånt där. Så det, är ju, det räcker. Det är inte så... Men jag vet när jag var yngre, jag jobbade i skogen på 80-talet som huggare under många år. Och jag kommer inte vart vi hade gränser med 20 grader som man var ute och högg. Va? Inte på 30, tror jag inte man var ute med 20. Och det var det ju ibland. Ja. Och det var ju oftare var runt nyår och 13 helgen att den nöp till och blev sådana här 30 graders. Mm. Det var ju inte ovanligt, så det var ju ett elände med bilar och annat. Så ja. Att, det har ju varit lite varmare på senare år, för jag har inte varit med om att vi varit under 20 grader i mina trakter i Götaland här. På väldigt länge faktiskt, men ja. Nej, men jag håller ju med om det. Det är ju lite samma här. Det är ju lite som när man kommer ihåg, så som det är nu, är ju lite som man kanske kommer ihåg från när man var mindre. Jaha. Då kunde det dra i så här, eller gjorde ju oftast det. Ja, speciellt den här tiden då, efter nyår, så var det ju ofta lite kallare. I december kunde det vara lite si och så, men ofta i januari och en bit in i februari kunde det ändå vara ganska rejäl vinter. Ja. Men det här har varit en riktig vinter, helt klart. Det är klart, norröver så är det ju besvärligt. Det är mycket maskiner och sånt som står till nu för att det är för kallt, helt enkelt. Ja, det går ja. Inte att köra grejerna. Nej. Nej, men det är ju fram- och baksida på alla mynt. Är det inte så? Det, ja. För det är naturligtvis att du har det. Sen så har du det här med... fast det är ju också, det är ju både en fram- och en baksida hela tiden, beroende på hur man ser det. Men då går det åt hutlösa mängder med bioenergi nu. Ja, det är det. Så den marknaden är ju vara stabil ett tag framöver. Ja, definitivt. Och sen så kan man faktiskt tänk alla de här vad ska man säga, ideella själarna som har hållit på med mindre slalombackar i Syd- och Mellansverige. Det är nästan som man liksom man känner att skönt för dem att få lite lite medsida. Tänk vad tråkigt att ha fått en natt med några minusgrader och kört snökanoner och så är det 8-10 plus dagen efter liksom. Ja, nej, det är inte roligt. Nej, men nu finns det ju möjligheter att få snö i backarna oavsett om det kommer själv eller inte. Men vi lyssnade lite snabbt på ett år sedan, vad hände då liksom, och då var det ju snöhålet Säffle då också. Nu bor det ju ett snöhål. Det är mycket snö i Säffle tydligen, för du har fått mycket snö nu och det hade du fått då en tillfälle i fjol också. Ja, då var det någon form av Sverigerekord, trodde vi. Eller ja, jag tror det var Aftonbladet eller någonting som hade skrivit det, att det var mest snö i hela Sverige i Säffle. Och det är ju garanterat inte nu, men vi har ju väldigt mycket snö. Vi har ungefär som förra podden då för ett år sedan. Det är ungefär en halv meter, skulle jag gissa. Så det är klart att det blir en del, men jag tror att det som har varit nu, det är ju att det bildades en sån här snökanon över Vänern och sen så är det ostliga vindar. Så värst av allt är det nog för de som bor i Dalsland, tror jag, nu. Ja, och sen så kom det väl en liknande situation nere i östra Götaland, sydöstra Götaland, där det pumpar in snöväder ifrån Östersjön då. Ja.
Så det blir lite lokalt. Men vinter, det är ju normalt att det är vinter när det är vinter, så att vi ska väl kanske inte orda så mycket mer om det. Nej, det behöver vi inte göra. Absolut inte. Vi hade ju tänkt att spana in lite i 2024 idag. Ja, men ska man göra en väldigt snabb recap av 2023 innan då? Vad är liksom milstolparna eller anmärkningsvärda höjdpunkterna från året som har gått? Jag tycker att det är ett år av paradigmskifte på virkesmarknaden. När man börjar backa tillbaka och titta så hamnar man där. Jag håller med dig till fullo när det kommer till det. Om man liksom tar ett litet helikopterperspektiv och zoomar ut sig 5 år, då går det tillbaka när vi har varit ganska duktiga på och försökt att jobba för ett högre virkespris, främst på timmer men också massaved och andra sortiment också. Ja. Och vi har ju ett otal trådar och artiklar på i skogen som har handlat om det här, plus att vi har tjatat om det i podden. Men där har det ju liksom, där har det skett en tvärvändning. Man skulle kunna säga att det förstärktes under 2023 och cementerades på något vis nästan, va? Ja, man kan säga att det är en konsoliderad, bekräftad ny situation på virkesmarknaden. Det var nog på gång 2022 att det började på priserna lite på grund av stor efterfrågan. Men nu har ju det är rätt många analytiker som har bekräftat bilden av att det är ett konstant virkesunderskott i Sverige. Virket räcker inte till den befintliga industrins behov, och därför så blir det kamp om råvaran. Och kamp om råvaran betyder högre priser. Och det är ju det vi har sett. Definitivt. På de flesta håll i landet. Dock ej i norr fullt ut. Nej. Och det har du skrivit om nu i veckan där. Ja, men jag gjorde det, för jag fick en förfrågan från en norsk skogstidning som vi samarbetar lite med. För de hade väl noterat att det var ett stora prisskillnad i Sverige och undrade om vi hade skrivit något om det. Och då sa jag snabbt och lite ovarsamt att jag hade skrivit massor om. Men det visade sig att vi hade ingen direkt artikel om det, utan det finns med i en massa olika trådar och diskussioner om just det här med ja, virkespriset i Norrland, Norra Skogsköpet och massabruket och deras roll i virkesmarknaden och så vidare. Då. Och vi har själva pratat om det i podden också flera gånger. Mm. Men jag tänkte jag skriver ihop det, så jag skrev en artikel på iskogen.se igår. Försökte sammanfatta situationen på något sätt då. Och det är ju liksom när man tittar i backspegeln och sätter det på pränt, så blir det ganska uppenbart liksom att Norra Skog har nog haft lite otur med tajmingen kanske i sina strategiska beslut. Mm. Det kan man nog sammanfatta det som. Ja. Bakgrunden är ju att under 2019 så fattade de båda föreningarna Norrskog, som var väl framförallt Jämtland och där kring då Västernorrland, och Norra Skogsägarna som var mer uppåt Västerbotten, Norrbotten. Man fattade beslut om att fusionera föreningarna till en förening, och så la man ner ett sågverk i Östavall, och så gjorde man det här 2020, tror jag fusionen var klar, va? Och nedläggningen där. Mm. Och sen sålde man av, för man, jag vet inte om det var, kom från Norrskog eller om det var Norra Skogsägarna som hade en hel del egen skogsmark. Alltså inte medlemmarnas skog, utan de hade mark som, jag vet inte om det förde med något sågverksköp eller om det var testamenterade arealer eller så. Men de en mix kanske? Ja, det kan ha varit en mix. De hade 40 000 hektar i alla fall, och det sålde man av. Jo. Till Göran Persson och kompani. Nej, det var någon sån här, vad heter de? Jag skrev det i tråden, det har jag redan glömt bort det. Silvestica, Green, var det inte det? Silvestica Green, ja men kanske Göran Persson och kompa, det var precis. Så de gjorde väl en bra affär där för att man tog det ändå. Mm. Men sen så hann ju knappt de här pengarna kom in på banken förrän de köpte in sig i Metsäs massabruk i Husum då. Mm. Och det gjorde de ju väldigt stor grej, ja, att det var viktigt och viktigt för avsättning av virke och så vidare då. Men nu visar det sig ju i annan nyhetsrapportering här som har varit från Haparanda och från Karlsborgs massabruk och så vidare att Norra Skog hade redan gjort upp med virkesleveranser till kemibruket som Metsä startade i Finland nu i år, eller i fjol. Mm. Var med i den affären också, det sa man ingenting om då när den kommuniceras, men då
Så att Norra Skogs medlemmar ska då försörja, eller hjälpa till att försörja, två finska massabruk då, ett i Husum och ett i Kemi. Och där har man ju garanterat panta sig för volymer som ska levereras då. Och det där gör ju att Norra Skog kan ju inte ha en fri, kraftfull roll på virkesmarknaden för massaved och sågverksflis i alla fall. I norr som man hade kunnat haft om inte man hade haft åtaganden som är kanske lite för långtgående då. Och just det här argumentet att få avsättning för virket, att det har varit, och det har ju varit med röd tråd genom skogsägarrörelsens bildande och historia, att det har varit ett viktigt argument för skogsägarrörelsen att de kunde få avsättning för virket, därför ska man ha egen industri. Ja, precis. Men jag tror att tiderna ser ju annorlunda ut, och det är ju det paradigmskiftet. Ja, det är det paradigmskiftet. Och jag tycker att man kan sammanfatta det som att det är ingen god affär att göra sig av med skog. Om man inte måste, nej, naturligtvis. Det men, tror jag inte. Och jag tycker att man kan se det som en garant, tycker jag. Det är ju det här, liksom, det är också ett form av paradigmskifte att skogen som skogsindustrin, alltså aktiebolagen, ägde för 10 år sedan, såg just nästan, de var ju som ett bojsänke i deras, när de rapporterade. Det var en belastning, en balansräkning. Och... Ja, det var en belastning. Och det har ju seglat upp. Jag menar, hade inte Holmen haft skogen så hade ju aldrig Henrik Sjölund, när han var hos Danske Bank, sagt att han tyckte att skoglig kolsänka skulle bakas in i EUs utsläppshandel. Nej. Aldrig att han hade sagt det utan skog. Nej. Så det är ju den tydliga bilden som man har hört från analytiker från Handelsbank till exempel, att vinsterna flyttas ifrån industrin ut till skogs ägandet, ja. För att just på grund av att det är konkurrens om råvaran och att man måste betala så pass höga priser för att få loss den. Ja, absolut. Så att, och det är ju en fantastiskt bra situation för skogsägare, men just för medlemmar i Norra Skog så är det ju, alltså det är inte optimalt, för jag tror att det hade kunnat varit, alltså det finns ingen anledning att massavedspriset ska vara lägre i norr än i söder eller mellan Sverige, och det, idag är det ju lägre än i södra Sverige i alla fall, det är till och med lägre än i prisstriket. Ja. Också som alltid har haft lägst, ja, men det är samma typ av industrier som gör samma produkter med samma råvara, så det finns ju inget skäl i världen, och det är ett starkt underskott i hela norra och framförallt i Norrbotten efter att Sveaskog har dratt ner avverkningen då. Så att det är klart att Norra Skog hade kunnat sitta i guldsits och spela på marknaden med och dra upp priset på massaveden helt klart och sågverksflisen. Ja, jo, visst är det så. Och det kan ju hända att de klarar av att liksom klarar av att göra det på sikt, för att de måste, om de ska få några råvara, för alternativet är att de inte får tillräckligt med råvara kan uppfylla sitt åtagande då mot Metsä. Men hittills är det ju de finska skogsägarna som kan skratta på väg till banken och inte de norrländska då. Eller Norrskogs. Ja, det är finska skogsägare som äger Metsä. Lite så är det. Och sen så kan jag väl säga att det är väl klart att det är svårt att förutse vissa saker som har orsakat vart vi står här idag. Det har du ju liksom det här invasionskriget Ryssland för mot Ukraina, som innebar sanktioner, så exporten av virke från Ryssland har ju i princip avstannat i västvärlden. Och det har påverkat den finska marknaden definitivt. Ja. Och men det var också så att innan dess så var ju situationen på väg mot en trång råvarusektor för skogsindustrin. Det finns ju tydligt beskrivet i underlagen för SKA 22 annat att virket räcker inte till. Va? Så att det var ingen, det fick ju en boost med kriget där. Va? Mm. Definitivt. Sen att Sveaskog skulle dra ner så pass stort. Och mycket avverkning i norr var väl heller inte med i planen när Norra Skog gjorde de här affärerna. Men ja, nej, det men är svårt med kristallkula. Men... Lite koll i skogsbruksplanen hos Sveaskog, så hade man nog kunnat förutsätta det också, gissar jag. Ja, lite så. Ja. Man ska ju inte använda backspegeln för omvärldsanalys, det tror jag inte är optimalt. Utan nej. Det gäller att försöka se på data här och nu. Definitivt. Men vi får se vart det tar vägen. Det är ju inte, jag håller det inte för osannolikt att virkespriserna kommer att gå upp i norr. Nu pratar vi bara massaved, men det är klart att timmerpriserna ska upp också. Ja, definitivt. Det hoppas vi på. Ja. Verkligen. Ja. Det är spännande. Och när vi ändå är i norr då, jag tycker att vi kan nämna lite som
vad vi skrivit om också på Skogsforum den här veckan. Om, jag tror, för att citera dig, så var det att vaska ett kärnkraftverk. Har vi pratat om? Ja, lite så. Ebberöds bank har vi ju använt. Det skrev du nyhetsbrevet som gick ut igår. Ebberöds bank. Och det är ju ett uttryck som vi använder rätt ofta, lite slarvigt. Jag tänkte kolla vad betyder det egentligen. Liksom. Mm. Och det visar sig att Ebberöds bank kommer från ett danskt folklustspel som uppfördes 1923, för 100 år sedan, lite drygt då. Det är ganska precis. Som handlade om en bank som hade 8% ränta på om du satt in pengar, men man behövde bara betala 4% om man lånade, och det gick ju inte ihop sig givetvis då i Ebberöd. Och sen dess har det blivit ett uttryck och flera filmer. Så Ebberöds bank. Men då vaskar jag kärnkraftverk. Du får förklara hur det går till. Ja, nej, men allting grundar sig i att det var ju en nyhet som kom nu under veckan från EU då, att de hade godkänt ett stöd till SCA och ST1 som funderar på, kan vi sammanfatta det som, och föra upp ett bioraffinaderi på Östrand i Sundsvall. Det är massabruket. Ja. Mm. Och det tittar vi lite på. Det var ju SVT hade bland annat skrivit om det och hade lyckats fått fram att, för det är väl det du har kärnan i det hela då, att de skulle tillverka 300 000 ton biobränsle per år, och en stor del av det tror de skulle kunna bli grönt flygbränsle. Ja, flytande biobränslen. Ja. Biodrivmedel. Ja, precis. Och, men det som stod ut, det var ju att för att kunna göra det här så behöver de 3 terawatt el. Ja. För det handlar om en Fischer-Tropsch-princip där man använder vätgas och där man använder extrema mängder med el för att liksom ta ur, ja, egentligen göra om gengas till flytande fotogen, kan man sammanfatta det. För en lekman som mig. Ja, vi kan ju inte det kemiska där naturligtvis, men ungefär så. Ja. Ja. Och det som är lite intressant i det här då, det är ju att tittar man på, för det de skriver, det är ju att 300 000 ton biobränsle skulle teoretiskt sett kunna ersätta eller kunna göra hela svenska inrikesflyget grönt. Alltså man skulle kunna motsvara det. Mm. Så en snabb koll på Energimyndigheten var mycket energi inrikesflyget använde 2021 i flygplanen, så blev det 1 terawatt. Och det är ju där Ebberöds kommer in. Så för då är det alltså att det kommer krävas 3 terawatt el för att göra 1 terawatt flygbränsle. Ja. Och då har vi inte ens räknat med veden. Nej, det var det vi gjorde igår. Vi satt och räknade lite grann om, för du fick fram någonstans att det kanske motsvarar 1,5 miljon kubikmeter ved eller skogs, någon form av skogsråvara som behövdes för att omvandla det här till flytande bränsle med hjälp av elströmmen och förgasning och annat. Och, ja. Och tittar man på energiinnehållet i den här veden, så vi letar lite grann i olika tabeller och data, men lite någonstans mellan 2 megawatt per kubikmeter ved beroende på träslag och annat, och mer om det är björk givetvis då. Men då hamnar vi på att den här veden skulle innehålla alltså ett energivärde motsvarande 3 terawattimmar. Så att 3 terawattimmar energi i veden plus 3 terawattimmar energi i el för att få fram 1 terawattimme flygbränsle. Mm. Och alltså 6 terawattimmar, det är ungefär vad en kärnreaktor producerar på ett år, eller energin från en kärnreaktor. Mm. I snitt, det finns de som ger mer, de som ger mindre, men för att ha ett, mellan tummen och pekfinger, så det är ju inte det liksom, det är inga små grejer vi pratar om då. Nej, det är sen inte är klart att i de här processerna så tar man säkert ut andra saker, man kan ta ut värme i processer och så vidare, men det känns ju som ett otroligt ineffektivt sätt att producera energi på, ja, eller energibärare. Det gör det verkligen, och det här tycker jag faktiskt är tråkigt, eftersom jag måste ändå säga att jag personligen är ju inte någon sån här fossilivrare som vill att flyget fortsatt ska fortsätta att köra på fossilt flygfotogen, inte. Men här, det som jag tycker är intressant att ta upp i det här, det är ju att nummer 1 är ju att tyvärr, vår stora nackdel idag verkar ju vara att fossil råolja är väldigt effektivt.
Och två, det är svårt att ersätta det med det gröna. Ja, i alla fall när du har begränsningar man har på ett flyg, att du kan inte bära hur stora vikter som helst i form av batterier eller vad det kan vara för någonting då. Det finns ju experiment med mindre elflyg som uppenbarligen flyger, så att det kanske finns en utveckling, men du talar kanske inte över Atlanten med flyg som är batteridrivna inom en nära framtid, det är tveksamt då. Mm. Och att försöka förbjuda folk att hålla sig hemma, eller att flyga och hålla sig hemma, kommer inte vara liksom, det kommer inte gå. Så klart, något måste man göra, men det borde ju finnas effektivare sätt att få fram ett flytande artificiellt eller syntetiskt flygbränsle med hjälp av mycket energimängder än att ta det ur skogen och svensk elkraft, kan jag tycka. Ja, definitivt. Det är väl det man egentligen är ute efter. Jag tycker att det hade ju kunnat varit en fjäder i hatten om man hade kunnat gjort det här, tagit skoglig råvara och göra om det till flygbränsle på ett rimligt sätt. Ja. Då hade det ju kunnat varit en jättestor och bra grej att satsa på. Men det som känns nu är ju att det här känns ju väldigt tveksamt, skulle jag vilja säga. Ja, det känns ju som att ska vi använda 2% av Sveriges årliga produktion av el för att göra den här flygfotogenen? Nej, jag vet inte. Om vi använder räkneexperimentet vi gjorde igår, om man skulle använda den här bioråvaran, alltså skogsbränsle, skogsresterna eller virket eller veden som ska användas, om man skulle använda det typ på ett tyst kolkondenskraftverk istället för 30% verkningsgrad el, så skulle man få ut 0,9 terawattimmar el och det där istället för och inte använda de här 3 terawattimmarna. Nu är inte det ett alternativ heller troligtvis, men det är liksom... Nej. Alltså den stora frågan är väl, går det att få ihop en kalkyl på det här överhuvudtaget? Om du ska liksom använda energiinnehåll motsvarande 6 terawattimmar för att få ut i bästa fall en då? Nej, jag tror den blir tuff faktiskt. Det var ju det vi kom in på Ebberöds bank. Ja, precis. Och en rejäl utmaning. Ja. Så det är ju, och det har vi faktiskt diskuterat om på Skogsforum också, det var väl inte nu i veckan eller förra veckan, men just det här med alla de här EU-reglerna som har kommit under året. Det är ju också en grej som vi kan sammanfatta 2023 som att det har skogen har berörts väldigt mycket av regelverk som har satts i drift och eventuella regelverk som är på förslag. Ja. I det här. Och det är ju frågan hur man... Hur klarar vi det här? Hur kommer vi klara den här omställningen? Och det, jag tror att... jag la in ett citat från någon av de här från EU-kommissionen på Skogsforum som jag tycker är ganska talande i det här. Och jag tror att vi människor generellt är ju så att vi gärna inte... lyssnar på sådana tuffa saker med en gång, utan att det ska hända väldigt mycket innan vi reagerar. Ja. Men det kan ju vara så att det är rätt, för det var alltså ett uttalande från 2021 som där han, jag tror det var han Timmermans, som hade sagt att den här gröna given kommer bli uttryckligen jävligt svårt att genomföra. Ja. Det kommer krävas uppoffringar av oss alla, av vi EU-medborgare och industri, näringsliv, allting. Ja. Så det fick mig att fundera lite faktiskt. Att det kanske... Ja. Går vi mot något form av stålbad? Det finns ju saker som är lättare givetvis än annat. Då, men, nej, men jag tänker det är väldigt stor skillnad på om man tittar på det här projektet som SCA har blivit beviljad bidrag för dem. Sen om de genomför det, inte återstår väl att se. Men så är det ju liksom ett... Det är ju ett nytt projekt som är väldigt stort och omfattande och som är ny teknik och så vidare. Det är ganska stor skillnad att i en befintlig process i ett sulfatbruk eller ett kraftvärmeverk att man använder energin så effektivt som möjligt och tar ut så mycket man kan. Man tar ut el, man tar ut värme, man tar ut lite material och annat om man kan. Och det kan man ju få hög effektivitet. När man tar ett kraftvärmeverk idag, som vi har ganska många i Sverige, och speciellt så här års då när värmen har ett högt värde och elen har ett högt värde. Det är ju en jättebra affär och effektivitet att använda energiinnehållet i veden. Mm.
är det ju på en sån grej då. Men ja, nej, men vi får väl se vad som händer, för det är ju mycket mycket, men det tar oss vidare inför 2024 då. Vad har vi för span där på virkespriserna? Kommer inte gå ner, kan vi säga direkt då. Ja, jag skulle väl bli förvånad faktiskt. Om det skulle göra om det skulle göra det. De kommer att gå upp i norr, säger vi. Ja, det skulle jag nog kunna tro. Trävarumarknaden det kommer att vända upp. Det finns redan tecken på det idag. Ja, håller med. Både i Nordamerika och i Tyskland. Inte för att efterfrågan ökar mycket, men utbudet har gått ner så pass mycket så det är brist. Ja. Håller med. Räntan kommer att gå ner. Kanske. Ja, det säger ju alla. Så det får jag hålla med om då. Jag är lite för dålig på det där. Makrodelen. Den är inte riktigt min. Så det ska jag låta vara osäker. Riksbanken säger att den inte går ner, men bankerna säger att räntan kommer att gå ner. Med ganska mycket, eller jag i alla fall minst 1% året. Men vi får väl se. Det är ju många i den DG-biten som har fel förut, kan man väl lugnt konstatera. Ja, absolut, definitivt. Ja. Så det är nog så att räntan kommer inte gå upp i alla fall. Nej, det kan man kanske inte göra. Men det som är intressant också, det är ju att våran käpphäst med skoglig kolsänka kan ju få ett en riktigt lyft under 2024. Det beror på, vi får se helt enkelt. Men det är ju sagt att egentligen första kvartalet nu 2024 så ska ju EU komma med ett förslag på ett certifieringsramverk för skoglig kolsänka. Mm. Så där ligger vi och avvaktar och tittar på vad det kan bli. Och det handlar alltså inte då att EU ska ge några bidrag till någon skoglig kolsänka eller någonting sånt, utan det är mer som en certifieringsram, likt att det finns regelverk för hur man räknar på en skoglig kolsänka. Och att det ska kunna finnas... Vad man får räknas med en skoglig kolsänka, vad som inte kan räknas med en skoglig kolsänka. Ja, precis. Nej, men det är många som väntar på det, för det finns nog ganska många som gärna skulle vilja sätta liksom affärsmodeller i sjön för det här. För det finns ju köpare helt klart. Ja. Sen är väl i den här diskussionen så kommer det alltid upp, men ska man liksom sänka kol i skogen för att man ska få fortsätta släppa ut fossilt, så är det ju liksom... Det är ju inte det vi är ute efter, och i alla fall när vi diskuterar, utan om det nu är så att världen och stora strukturerna bestämmer sig för att det här är ett sätt att jobba på, då kan ju inte vi bestämma oss för att det ska inte vi vara med på, utan jag tycker att då ska svenska skogsägare som vill kunna vara med i det här. Det är ju helt valfritt, det är ju inget tvång, det är ingen lagstiftning, det är ingen reglering. Nej. Och för den som inte vill, så finns det, då är det bara låt bli. Ja. Då gör man som vanligt. Ja. Men den som inte vill vara med i kolsänke kanske också blir gynnad av att man gör virkesmarknaden ännu lite tajtare. Ja, definitivt. Och man kan ju säga att som skogsägare ur ett intäktsperspektiv, om man bortser från såna här, kanske lite mjukare värden som turism och sånt som vi ändå är relativt dåliga på tyvärr då, så är vi ju enbenta på intäktsfronten. Vi har ju bara ett intäktsben egentligen, och det är ju timmer och massa ved. Och kan vi då få ett ben till där som blir ganska så stadigt att stå på, det går inte att förlora på det. Jag tror att det är bara positivt för skogsägare generellt. Även om man inte vill gå med alltså. För de som vill gå med, de kommer att låsa upp timmer i skogen som inte kommer att säljas under en given period, och då kommer priserna öka ännu mer. Och jag är helt säker på att de stora skogsägarna som har stora skogsinnehav kommer att hitta modeller som passar dem för att kunna få med en liten bit av den här kakan. Ja, men med detta sagt så det är ingen dans på rosor, tror jag. Det kommer bli en utmaning, och det kommer inte bli några lätta pengar, tror jag. Det kommer nog att... Det ska finnas företag som skär emellan åt alla håll och kanter, och det ska vara certifieringar som gör det krångligt och så vidare. Så, och lycksökare kommer det säkert. Men du, vi har sparkat igång det nya året 2024, och huruvida våra prognoser slår in eller inte får vi väl återkomma till om ett år. Om vi kommer ihåg. Nu vi brukar säga att vi ska ge oss ut skogen, men det gör vi inte idag, tror jag, utan nu håller vi oss inne ett tag till här. Vi sitter kvar i stolen. Lättare lite. Ja. Men vi hörs nästa fredag i alla fall. Ja, det är säkert. Det är säkert. Ja. Ni får en trevlig helg allihop. Ha en bra helg, så hörs vi nästa fredag. Hej då! Ja, hej då!